Den här rutten som jag ska åka nu från norr till söder genom Sverige. Det har varit flera månaders arbete och mycket huvudbry, men nu tror jag att jag har det. Mitt namn är Erik Sander och jag ska paddla genom hela Sverige. På den där. Och äventyret är igång. Jag ska först paddla hela Luleälven från Ritsem hela vägen ut till Luleå i Bottenviken. Sen ska jag in i landet igen till Jämtland och därifrån ska jag ta mig hela vägen ner till Mälaren. Sen vidare ut i Östersjön, paddla lite grann i havet och sen in i landet igen för att åka på åar och vattendrag och sen ut på kusten igen och avsluta längst ner i Kivik. Ja, solen skiner. Det är snart dags att sätta igång äventyret och hoppas på det bästa. Under hela min uppväxt så har naturen betytt väldigt mycket för mig i alla perioder av livet egentligen. Jag har varit mycket ute på sjön och fiskat och paddlat. Det var en plats att fly till och en plats att återhämta sig själv. Trots att det finns så otroligt mycket vatten i Sverige så går det inte att paddla från norr till söder på ett och samma vattendrag. Så därför måste jag gå ibland. Hej små kompisar! Ja, jag sitter nu mitt på älven och efter mycket om och men på mark så är det skönt att vara tillbaka på vatten igen. Jag är så oerhört liten i denna superstora vackra värld. Rullar på mitt i skogen på en dressin. Det är väl kanske inte det första man hade förväntat sig skulle hända. Nu är jag längs med Luleälven på en alldeles supervacker plats. Fin sandstrand och allt är tipptopp precis just nu. Älven bjuder och älven tar. Så kan vi sammanfatta det hela. Det har varit mycket tufft. Men det har också varit otroligt vackert hela tiden. Det är som att varje ny vi är den bästa du har sett. Det är ganska häftigt på de här vattnena. Luleälven är ju enormt stor. Så det är ungefär som att befinna sig ute till skärgården. Så därför blir det också lite grann som en skärgård i form av öar som finner sig på detta stora, enorma vatten. Ja, det är helt otroligt. Ja, då befinner jag mig i ett stilla kvällsregn och letar tältplats. Det är inte alltid så lätt att hitta det supersnabbt. För att naturen är inte gjord för att folk ska tälta där, utan vi har helt enkelt bestämt det. Och tack och lov så får man göra det vad man vill. Men det ska gå också. Kallar man hela partiet som jag har åkt på nu för Luleälven, eller kallar man det liksom Lulevattnet och allt vad det är? Luleälv. Var börjar det någonstans då? Upp i Ritsen. Det gör det? Ja, det gör det. Men okej, okay. Ja, då har jag kört Luleälv då. Ja, tack för att du ställde upp. Ja, men det var så lite. Ja, lycka till. Tack. Varje mil som jag övervinner på älven så tycks den bara bli rundare, trevligare och snällare och mycket mer inbjudande. Sten byts mot sand, höga vågor byts mot smalare passager och mindre sjö. Det uppskattas.